riktigt nöjd med min så jag vet inte vilket som var bäst. Eller hur vi ska göra det. Så vi nöjer oss så här med den där. Och så kapar vi av den. Nu ska du platta till den eller? Ja, först ska man göra det. Jag kanske inte skulle ha gjort den så lång. Först ska jag platta ut den lite